han ska duella Tropicana. You disarm han nu, Tropicana. Fight! Han fick ha sin fang i 15 sekunder. Ja, vi får inte förlora den här duellen, Viskra. Ja, men nu, nu gör vi ZG. Vi ska ta en bild. Ja, nu är det execute range snart. Blasten. Du är kajtad. Executa sönder honom. Tropicana försöker bandagea. Nej, jag hade haft Legendary hade vunnit, tror jag. Du är dålig på Legendary. Du är dålig, Snox.